så är det Allan Larsen formar i Klagsskap i Erdfjella. Det gick inte helt så gott till att vara i det chattet igång. Nej, men jag räknar vi kommer åter. Jag hoppas på 4-4 i det. Så vi har akkurat lycka. Ganska bättre igen. Men det var bättre. Jag ska säga till Lucke vid tajmen. Det fick rekord på ett svar. Så det var ju snämt i det. Ja, vi fick 2 steg. Det kom vi. Vad är förväntningarna att köra sig om 4 år? Förväntningarna är gott. Men det blev hardt. Så startade blev det lycka i stigen. Vi vann ju igen. Jag vet inte det näka det samma gör. Och för är fällen som är helt där uppe i 18. Bär vi bara. Två och Klagsvik. Så kommer han upp 8 och så 2 och 3. Men vi är längt framme för in. Jag har lärt mig fortalt att Hölles virskiften i Klagsvik är kanske inte helt att de största, men de är särskilt omstår. Vi kanske planerar om att färra streama i nätet. Är detta något som de får göra något vi i framtiden? Ja. Jag hoppas vi får också statistiken. Men vi har bara finns en hemsida på pröva. Så får vi gärna ordentligt i stand. Och så får vi gärna själva. Och så prövar vi att streama, eller ta upp och där kan det ut en ett vi och vi. Är detta en liru i att promovera idrotterna kanske? Ja. Och hoppas vi får 3-2 i mängden ösne. Tycker jag folk ösne. Det ska inte stanna. Nej. Hvis vi flyger, så går det vet. Vi prövar så där och 4 år. Vi här finns några sändningar. Men nej, det är det löjt. Är det någon som spelar biljard i Klagsvik? Alltså, så vi startade här i 2006, nu till Hölle. Och där startade vi var 8 mans. Alltså aktiv då är det. Nu är vi 3 dubbla. Så det går rätt vägen. Ja. Kanske utsliten är för att komma så är det så. Alltså utsliten här så startade det är det allra bästa. Närkantoj i Sövne. Det blev nummer 8 tror i första dag och nummer 8 i andra dag. Och nummer 8-2 i anställningar. Och 8-3 i Holmkop. Och i år nu så lägger vi nummer 8-2 i första dag. Och 2 i andra dag. Vi blir nummer 8, 2 och 3 i Holmkop. Så det går bara. Det är så att täta gånger så mycket väl att det lägsta träda av läkaren, unga läkaren. Ikke unge. Det er ikke kommet inn. Det kom flere eldre. Og i siste vike og 4 vikene her kom en 5 etter alt. Eldre som har spalt før, og nærmere som ikke har spalt før. Men biljard er bare, det er ikke nærmere vi aldri at gjøre. Du kan spille fra 15 til 100. Så 8 kan spille. Så du vill anbefala folk att affära och köpa sig en kö och köpa sig utstyr och färra nya vänner. 100%. Ja. Men jag får säga tack för först Allan och för rönna fylja där man här stor från jag för först. Fram i vår och glädjen till ett samsvar vi tycker. Lycka med det. Tack för det.